Hej! Välkomna till dagens andakt. Idag hittar du texterna på sidan 1596 och 1594 i psalmboken. Och vi ska sjunga psalm nummer 6. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag läser från Psaltarens 103 psalm. Lova Herren, ni hans änglar, starka hjältar, som gör vad han befallt. Lova Herren, hela hans härskara, ni som tjänar honom och gör hans vilja. Lova Herren, alla hans verk, överallt i hans välde. Lova Herren, min själ. Och så läser jag från Uppenbarelsebokens 5:e kapitel. Och jag såg, och jag hörde rösten av många änglar som stod runt tronen, och varelserna och de äldste. Deras antal var myriaders myriader, tusen och åter tusen. Och de sade med hög röst, lammet som blev slaktat är värdigt att ta emot makten och få rikedom och vishet och styrka och ära och härlighet och lovsång. Och allt skapat i himmelen och på jorden och under jorden och på havet och allt som finns där hörde jag säga. Den som sitter på tronen, honom och lammet tillhör lovsången och äran och härligheten och väldet i evigheters evighet. Och de fyra varelserna sade, amen. Och det äldste föll ner och tillbad. Vi ber. Å Gud, i din outgrundliga vishet har du sänt heliga änglar till dina vänners tjänst. Ge oss nåd att med dem strida mot allt ont, så att vi med dina änglar får dela evighetens glädje. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre och Gud. Amen. Tillsammans ber vi den bön som Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och så sjunger vi psalm nummer 6. Thank you.
Jag överlåter det förflutna åt Guds barmhärtighet, nuet åt Guds kärlek och framtiden åt Guds beskydd. Amen.